Middagslagning. Lax. Potatis. Lite feta ost. I olja. Och äkta smör. I'm not gonna tell. Sätter man i potatisen och länge potatisen kontra pannan. Potatis. Solkatt. Lax. Som du tar upp direkt. Röda guldet. Jag tar upp direkt från min lilla fisklaxodling. Ja. Ja. Vi ska inte göra rätt. Rätt så. Det är ändå med lax och potatis. Kan anses som lite gammeldags, men det är inte riktigt. Nu kommer jag då alltså fräsa upp laxfilén lite på varje sida. Sen drar jag ner värmen till 4-5 kanske. Potatisen kommer koka upp. Sen tar jag fram min så att säga peropress. För att göra det här lite exklusivare. Potatispress. Till det ska vi hälla över lite fetaost med medelhavsolja. Och även i potatisen ska vi tillsätta lite äkta smör. Plain, hallå Davan. Fetthalt 82. Så vi kör inte lågfett då idag. A fish! Här ser vi nu hur laxen simmar i pannan. Försöker fly. Men tyvärr, det var inte så bra. Ja, den sköter sig själv just nu tydligen. Det verkar. Vi kollar på potatisen. Gaffel. Inte vanlig gaffel, plain. Öppna ett locket. Känner på potatisen. Känns ganska färdig faktiskt. Så ni ser så jag delar potatisen lite grann eftersom att de var så den här riktiga jävla klumpen. Så att vi ska koka igenom lite bättre. Men det får skjuta ett litet tag. Jag drar från öst. Potatispress. Just med potatispress så blir ju maten som lite... Jag tycker potatisen blir mycket lättare att äta. Inga konstigheter. Två delar. Så lägger vi potatisen här så pressar man. Ah, du har valt att inte skala för hur är det ner då? Det är en liten miss som jag gjorde, ja. Jag tänkte inte... Jag tänkte på det, men sen glömde jag att tänka på det. Mm. Det jag då kommer göra nu är att jag skalar potatisen. Okej. Kommer du måste tänka på när man skalar en potatis. Är att man liksom... Det är skalen man vill få bort. Och behålla så mycket av själva råvaran som är. Det låter vettigt. Jag håller med dig. Sen skalar jag potatisen här. Jävligt varm. Det här är vad jag har gjort förr. Vilket innebär att jag kan jobba lika mycket med tummen så att säga. Utan jag måste försöka hitta en... Balans. Här. Vad är för övning i gymmet som gäller här för att vara en bra potatisskalare? Här skulle jag säga att det är väldigt viktigt att jobba med rotuguffmusklerna vid axel och nackparti. Så att man liksom är frileden så att man känner hur handen kan jobba naturligt. Okay. Om man är förflutet som singel länge och har använt handen mycket till annat så kommer den rörelsen att vara naturlig. Men... För oss som har varit tillsammans med tjej alldeles för länge som jag så är det en helt annan grej. Så singel, bättre potatisskalare. Precis. Förhållande. Precis. Sämre. Precis. Potatisen. Nu illustrerar jag bara med en potatis här. Jag pressar potatisen. Så pressat. Här blir sådär. Ganska lite vart det. Just därför ska man pressa fler potatisar. Vilket jag kommer att göra nu. Jag tar en alldeles för liten skål. Vilket kommer att försvåra det hela. Ja, det här är det viktigaste. Smör. Så. Det får en betydligt mer krämigare smak av potatisen. Ja, vad för lite. Sätter ner lite äkta smör, rör om. Till yes. Det ska vi då ha våra laxfilé. Och som toppas med fetaosten här. Med då. Yes.